Marcus, klart det är väl i alla fall att man slickar sina sår på Sveavägen 68 och försöker reda ut nån klar linje i kauset som råder. Ja, men Precis. Och Det som jag har fångat upp också från Socialdemokraterna är att det känns inte aktuellt för Socialdemokraterna att stödja någon alliansregering. Det är den signalen som Magdalena Andersson, finansministern har gått ut med. Och då grusar man ju lite grann de här planerna som Liberalerna och Centern har talat om. Att om alliansen blir större så kanske S kan stödja dem. Mm. Och det har jag uteslutit hela tiden att det skulle kunna inträffa. För när vi tittar runt om i Europa så har ju sådana saker tidigare lett till att S-regeringar som stödjer konservativa blocket tappar ganska kraftigt. Mm. Men då kommer vi förmodligen få se en ganska massiv kritik från alliansen som menar att Löfven på något sätt tvingar alliansen att ta stöd, ta stöd eventuellt då från SD kanske. Jag tror det här att alliansen vill ha en vill ha en mittenlösning istället. Mm. Och det är det man i så fall går åt. Och vi kan titta lite närmare här, vad det är som ligger bakom alliansens utmaning. Ja. Som det är nu så leder ju de rödgröna lite, lite grann, både procenten men också med mandaten, ett mandat. Det som skulle kunna hända nu på onsdag, ja, det är ju att de här onsdagsrösterna kommer in och att alliansen då går förbi med bara någon enstaka mandat. Mm. Men då är det en sak som ställer till det här och som egentligen är den primära boven i dramat varför det här är så svårt att få ihop och det är att det finns en allians till, en ohelig allians som dyker upp här borta och det är alltså Socialdemokraterna och Sverigedemokraterna och nu menar inte jag att de kommer samarbeta. Men det som har möjliggjort för Stefan Löfven att styra under den här mandatperioden trots att de har varit mindre än vad alliansen och SD är tillsammans är ju att Alliansen har inte lagt någon gemensam budget. Hade Alliansen lagt en gemensam budget så kunde ju SD ha röstat på den och fällt de rödgröna. Men det har man inte velat göra här. för man har inte, liberalen och exempel har inte velat vara beroende av Sverigedemokraterna. Mm. Om det nu blir ombytta roller, att Alliansen blir större än de rödgröna då skulle ju Alliansen kunna tänka sig att då ska ni vara lika snälla också. Ni ska inte lägga någon gemensam budget för om de gör det så kan ju SD rösta på den och då fälla Alliansbudgeten. Är ni med? Mm. Så då, då, då regerar alliansen fast med en, en, en rödgrön budget? Nej, det som, är, det som är speciellt här nu som jag vill komma till ah. det är ju att de rödgröna behöver inte lägga någon gemensam budget för att SD ska kunna fälla alliansen utan det räcker med att socialdemokraterna lägger sin partibudget. Mm. För titta socialdemokraterna ah. och SD tillsammans är ju större än vad alliansen är. Men kommer de göra det då, socialdemokraterna? Ja, det är jag helt säker på, därför att Även om alliansen aldrig la någon gemensam budget så har ju all respektive alliansparti yes. egna partibudgetar. Mm. Det måste man nästan göra. Mm. För gör man inte det så har man ju ingen ekonomisk politik och det är lite grann grundbulten i, i varje partis politik. Mm. Så de här, även om de tänker så att ja, men vi ska vara snälla då mot alliansen och vi lägger inte någon gemensam budget så måste de ändå lägga MP, lägger sin MP-budget V sin V-budget och Socialdemokraterna lägger sin socialdemokratiska partibudget. Mm. Mm. Och eftersom de tillsammans är så stora att de är större än alliansen det kan vi säga redan nu helt klart för det är 5% så kan du SD säga till alliansen men får vi inte genom igenom A, B, C, D ja, då, tänker vi, då blir vi på dåligt humör då fäller vi er regering, Och Då röstar vi på S budget istället. Och men skulle det, ja. de göra det? Ja det skulle de göra, för vad var det som hände första budgeten här 2014? Jo, då fällde de ju den rödgröna budgeten och röstade på alliansbudgeten för att markera och de kan göra samma sak åt andra hållet. Men de säger ju själva att de känner sig närmare alliansens partier. Ja. Så att det var ju kanske ändå ett lättare beslut än vad det skulle vara att rösta för en socialdemokratisk budget. Ja, Men Jimmy Åkesson sa ju också tydligt här när han gästade er för en liten stund sedan att han förväntar sig inflytande mm. om han ska kunna ge ett godkännande till alliansregeringen. Det är inte så svårt att bilda en alliansregering mm. men du ska ju kunna regera sen också. Mm. Du måste få igenom budgeten och det kommer inte gå enligt den här modellen om inte SD får igenom olika saker. Mm. För då fäller de alliansbudgeten genom att rösta på socialdemokraternas budget. Men kan det vara så att de här förväntar sig lite tack för att tack för senast på något sätt för att de inte då har fällt den här regeringen. Ja. Att de känner nu är det payback time här. Nu får ni faktiskt ta stöd i oss om vi bildar en alliansregering. Precis. Och det är ju det som Annie Löv och Jan Björklund har varit inne lite grann på att ja, men vi vill ju nu då att om vi inte får egen majoritet så vi ändå ha en alliansregering som kan få stöd av socialdemokraterna istället. Men det är ju det här som Magdalena Andersson bara för några minuter sedan indikerade att det här kan inte bli aktuellt. Och det förstår jag mycket väl. Därför att socialdemokrater som har stött Angela Merkel i Tyskland eller som har stött Balkend i i Holland, vad har hänt med dem? De har ju tappat jättemycket sen i kommande val. Mm. Socialdemokratiska väljare gillar inte när S-partiet stödjer borgerliga regeringar och sänker skatter och sådana här saker. Mm. Ja, de har en del att prata om där på Sveavägen 68, Socialdemokraternas högkvarter. Så vi är på plats utanför och kommer rapportera om det dyker upp något mer. Mm. Tack så länge, Markus. Vi ska tillbaka